Det här kan jag äta flera gånger. Det här kan jag äta flera gånger. Hej guys och välkomna till en ny video. Idag ska jag testa någonting som jag aldrig har gjort förut. Jag ska käka vegansk mat. Hur händer det här? Nej, men jag kände att jag vill göra mukbang för att jag är sugen på att bara liksom umgås, snacka lite mer. Men jag vill bara inte äta något så här random och tråkigt. Så jag kände att vara vegan, det är något som verkligen har blommat ut. Och det är absolut en bra trend. Det är något som är viktigt. Vi liksom värnar om planeten. Och jag tycker det är någonting positivt helt enkelt. Jag har otroligt mycket respekt för vegetarianer, veganer. Även om jag själv inte är någon av de två, så liksom all cred och respekt till er. Alltså verkligen, verkligen. Men jag kände att jag vill ge det här en chans. Så jag gick in på mataffären och kände att vad käkar en vegan för någonting? Jag vill ändå ge det här en ärlig chans. Så att jag gick runt hur länge som helst, gick och frågade om det fanns någon speciell hylla med vegansk mat. Och ja, jag har lagat min allra första veganska måltid. Och det vi ska käka tillsammans idag är en tallrik kokta morötter. Alltså jag är så taggad på det här. Det ska bli så kul att testa vegansk mat. Och liksom, jag kanske gillar det, jag kanske fastnar vid det. Jag kanske blir vegan på heltid från och med den här måltiden. Och ska jag vugga in direkt guys? Är ni redo med mat? Ska vi käka tillsammans? Är ni redo? Min första veganska måltid. Det här kan jag äta flera gånger. Det här kan jag äta flera gånger. Det var gott. Alltså jag har alltid varit väldigt så här fördomsfull och bara men veganer, de äter bara typ sallad och de får inte äta någonting. Men det är ju verkligen inte sant. Det här är hur gott som helst. Vad ska vi prata om då guys? Vad har ni gjort den senaste tiden? Jag själv har väl typ jobbat som vanligt. Men jag har en jättegod nyhet. Min vloggkamera, som ni vet, min vloggkamera har ju varit på lagning för att den gick sönder. Och det som har varit riktigt jobbigt för mig, det är att vloggar är det jag tycker är roligast att filma. Vloggar är det jag tycker är roligast att redigera. Vloggar är de videos som får mest visning på min kanal. Vloggar är alltså de videos som ni älskar mest. Och vloggar är det jag inte har kunnat göra på flera veckor. Jag har typ mått riktigt dåligt. Alltså jag har verkligen saknat att få göra vloggar. Och seriöst, alltså kan den här kameran komma? Nu råkar jag veta att kameran kommer tillbaka den här veckan. Nu när jag filmar så är det tisdag, onsdag. Jag vet inte, men min vloggkamera ska komma vilken dag som helst. Och självklart älsklingar, ska ni få en vloggvecka. Alltså förlåt för att inte jag kunnat vlogga på evigheter. Förlåt för att jag har lagt upp så tråkiga videos. Jag tror att många av er, när ni har tittat på vissa av mina senaste videos, jag tror att ni säkert har känt liksom att där är någonting Amir har lagt upp för att han har känt att wow, nu måste jag lägga upp en video, nu gör jag någonting fort. Jag har lagt upp slarviga videos, tråkiga videos och liksom det har inte varit kul. Och jag ber alltså hjärtinnerligt om ursäkt för att alltså ni ska inte behöva se tråkiga videos. Alltså självklart inte. Skitsamma, vloggkameran kommer snart. Ni ska få en vloggvecka och alltså jag är så jävla taggad på det. Förresten är det många av mina prenumeranter som är veganer. Jag är asnöjd som sagt med den här veganska middagen. Och om ni vill, ni får jättegärna komma med tips på egna liksom veganska recept. Vad ni brukar käka. Det är liksom bara droppa en kommentar. Antingen skriver ni vad ni brukar käka, eller så kanske ni till och med kommer med ett recept. Gör det som ni vill med. Det här älskar jag i alla fall. Det här är jätterätt att göra. Det här är morötter heter det. Och du köper dem, du skalar dem, du hackar dem, lägger i en kastrull, kokar och vips då liksom värsta veganska middagen redo och klar. Det är liksom bara att hugga in. En sak som jag tycker är jätteroligt, det är att ni verkligen känner mig. Jag la upp en video där jag sitter utan mobilskal och jag fick direkt en kommentar. Har du slutat använda mobilskal? Alltså jag älskar hur bra ni känner mig. Jag älskar mobilskal, jag är beroende av mobilskal. Och jag hatar att ha en mobil utan mobilskal. Min mobil, det är mitt liv. Jag älskar min mobil mer än allting. Varför skulle jag inte liksom vilja skydda min mobil? Varför skulle jag vilja gå runt och liksom låta att den kanske spricker och går sönder? Jag förstår inte. Alltid så fort jag får en ny mobil,
det är mobilskal på, displayskydd på, det är liksom full livsförsäkring, I don't care. Och vad tycker ni om det här skalet? Jag vet inte hur mycket skärpa det blir, men det här är ett skal som jag har gjort själv på caseapp.se. Och det här är loggan för Kylie Cosmetics. Ni vet att jag älskar Kylie Jenner smink. Så självklart, det är väl klart att jag ska ha ett Kylie Jenner mobilskal. Eller alltså Kylie Lip Kits. Eller Kylie Cosmetics skal, alltså herregud. Produkterna jag köper heter Kylie Lip Kits. Hon som har gjort dem är Kylie Jenner och företaget heter Kylie Cosmetics. Alltså det blir lite för mycket Kylie att hålla koll på. Förresten, vet ni vad? Kylie Cosmetics släppte precis en julkollektion. Och ni vet hur mycket jag älskar julen. Ni vet hur mycket jag älskar smink. Alltså jag bara klickade en smink för 1700 spänn. Och herregud. Och sen vet jag att det kommer komma tullavgift på ungefär, vad blir det? Vad kan det bli? 600 kanske? Jag har beställt smink för 2,5. Skitsamma, alltså jag älskar smink och jag älskar julen och jag är skittaggad på det här paketet. Självklart kommer jag göra en haul, unboxing, first impression, swatches. Alltså jag kommer liksom göra en stor video på allt smink från Kylies julkollektion. För att jag har beställt ett paket med 6 stycken mini-läppstift, 2 stycken stora läppstift i originalstorlek, ett gloss i fullstorlek, en sminkväska från Kylie, en krämögonskugga från Kylie och en ögonskuggepalett. Alltså förstår ni hur mycket Kylie-smink jag kommer ha? Det är faktiskt min julklapp till mig själv. Jag kände att ska jag beställa smink för 2500, då får det liksom vara julklappen till mig själv i år. Ni får ursäkta att jag sitter och snappar här mitt i allting, men vänta, det tycker jag. Alltså jag har snappat sönder den här dagen med världens skönaste skåning. Men alltså, jag skäms inte. No shame in the game. Jag måste bara lägga på ett filter. Så. Jag glömmer att det här är en mukbang. Alltså jag bara sitter och pratar och bara bla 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 bla. Man bara, Amir, ät din mat. Alltså du har gjort vegansk mat och så sitter du och kacklar istället. Så själv. Jag vill ta upp en kommentar som jag brukar få på mina videos. Och det här kommer låta så skrytigt. Alltså det kommer låta så skrytigt, men jag får faktiskt den här kommentaren väldigt ofta. Ni är en hel del som skriver: oh my god, hur kan du inte ha mer prenumeranter? Oh my god, hur kan du bara säga så många prenumeranter? Hur kan du inte ha så här många? La. Och först och främst, självklart värmer det liksom i hjärtat. Självklart värmer det i hjärtat otroligt mycket. Alltså det är ju verkligen en peppande kommentar. Jag blir skitglad. Det är verkligen en komplimang. Men jag har inget svar på frågan. Jag vet inte varför jag inte har mer prenumeranter. I wish I know. Nej, men jag kände att, vet ni vad? Eftersom att ni undrar varför jag inte har mer prenumeranter. Vänta. Så, eftersom att ni undrar varför jag inte har mer prenumeranter, så tänkte jag att då kanske ni är intresserade av att hjälpa mig att få mer prenumeranter. Så jag känner att ni som är mina trognaste prenumeranter, gå in bland mina videoklipp och så letar du fram det klippet som du tycker är roligast, bäst, smartast, jag vet inte. Leta fram ditt favoritklipp och sen kopierar du länken och så delar du den på din Facebook och så liksom skriver du någonting. Alltså det behöver inte vara någonting påhittat, utan skriv liksom någonting enkelt, typ så här: Sveriges största youtuber, gå in och kolla på honom, ni får inte missa, världens bästa människa, han har skapat fred på jorden. Liksom, håll det enkelt, förstår ni vad jag menar? Skriv bara liksom ärligt vad ni tycker. Alltså den här middagen var fett god, och vet ni vad? Det var typ mättande. Jag började typ bli mätt. Alltså jag skojar inte, på riktigt, det var jättemättande. Vad mer händer i Amira Krotis tragiska liv? Alltså det här med vloggkameran har typ förstört mig. Alltså det låter så fjantigt, men jag mår verkligen så dåligt över att inte kunna vlogga. Idag har jag gått loss på Snapchat, alltså oh my god. Alltså jag har typ vloggat fast på Snapchat idag. Eller måste jag ha snappat sönder mitt liv. Alltså jag skäms verkligen inte. Så ja, lägg till mig på Snapchat så att få en liten kompensation. Men som sagt, snart min vloggkamera tillbaka från reparation. Och vi ska få en vloggvecka. Jag ser jättemycket fram emot det. Alltså verkligen. Under tiden som den här vloggveckan kommer pågå så kommer jag faktiskt att dra till Malmö några dagar. Så ni kommer få träffa mina bröder igen. Jag tänkte att vi ska nog till Emporia någon dag och shoppa. Jag älskar Emporia och där finns Sephora. Big thumbs up. Jag har fortfarande inte fattat att Mall of Scandinavia inte har Sephora. Alltså det går inte in i mitt huvud hur du kan öppna en ny galleria och inte ha Sephora. Alltså vad tänker man med det?
Varför gör man så för? De har kicks. Man bara, åh, ni valde den enda sminkbutiken som inte har bra service. Thumbs up, mall. Nej, jag blir arg. Ja guys, jag ska fortsätta försöka tvinga mig i den här veganska middagen fast jag redan är fett mätt. Men glöm inte, droppa en kommentar om du kanske har något eget recept eller tips på en vegansk middag. Eller om du bara vill berätta vad du tyckte om den här videon. Och tills vi hörs nästa gång får ni ha det jättebra. Puss puss!